33, 20, 33, 32, matte 2b och matte 2b CVUX. Och sen 33, 10 i matte 2c. En median i en triangel är en sträcka mellan ett hörn i en triangel och mittpunkten på motstående sida. En triangels hörn ligger i punkterna. Ska vi titta på då? A, ser vi. 5 och 2. 5 och 2. Där har vi. Och sen har vi negativ 6 och negativ 5. Negativ 6 och negativ 5 har vi där. Sen har vi 4, negativ 7. 4, negativ 7. Där har vi. Om vi sätter dem tillsammans. En fråga ska det vara. Så har jag den punkten till den punkten. Sen om vi göra hit. Så har vi den punkten till den punkten. Så. Sen om vi kopierar hit en gång till. Den punkten till den punkten. Så att vi vet var de ligger. Okej. Bestäm längden av medianen från hörnet A. Okej, vi har A där. 5 och 2. A. Och sen vi har B, negativ 6 och negativ. Och C, här är C. Och det skulle finnas en mellanpunkten här. Den. Innan vi kan hitta längden då måste vi räkna först medianen här. Så har vi M. Har vi B som är, vad är B? Negativ 6 och negativ 5. Och C som är 4 och negativ 7. Så X först. Negativ 6 adderar med 4, dividerar med 2. Och Y har vi negativ 5, adderar med negativ 7, dividerar med 2. Som ger oss M är negativ 2 dividerat med 2 är negativ 1. Sen vi har negativ 12 dividerat med 2 är negativ 6. Så har vi negativ 1 och negativ 6. Och det är, ja, det är lite långt ifrån, men ungefär där. Så har vi den här negativ 1 och negativ 6. När vi är klart med den så kan vi räkna naturligtvis. Infoga igen. Längden mellan dessa två. Hur man räknar den. Och då kan vi använda vår AR 5 och 2. Kan vi använda vår distans eller avståndsformel AM. Så har vi roten ur x av 2 först. Så det spelar ingen roll. Men 5 börjar vi med A. 5, så drar vi negativ 1 i kvadrat, adderar med 2, så drar vi negativ 6 i kvadrat. Så har vi roten ur av 5, negativ, negativ blir positiv, så 6, 36. Och sen har vi 2. Negativ, negativ blir positiv 8, 64. Ser ni att det är 100 blir det. Roten ur 100. Så har vi 10. Avståndet mellan A och M är 10. Längdenhet ska det vara.